Om vi finländare fick rösta i det amerikanska presidentvalet så skulle Obama få 95% av rösterna. Det visar en opinionsmätning som Taloustutkimus och Vingallup har gjort. Men hur resonerar de 5% som tycker tvärtom? Vi har träffat några som skulle rösta på Mitt Romney. Tästä pistetään vähän banderollia oveen kuntavaaleissa samalla asiasta. Samlingspartiets unga pryder väggen med en valaffisch på sitt broderparti i USA. We built it. I am proud to introduce to you the next president of the United States of America. För en månad sedan var de med om riktig valfeber då de deltog i republikanernas partikongress i Tampa i Florida. No se oli kyllä ihan mahtavaa, siis noin niin kuin suomalaistaan katsottuna, että siellä niin kuin politiikka tuntui kiinnostavan koko kansakuntaa. Kaikki oli kiinni siinä, että mitä tapahtuu presidentin vaaleissa. Tuntui, että yksittäisillä kansalaisillakin oli jokaisella mielipide puolesta tai vastaan, Obaman puolesta tai Romneyn puolesta. Allt som allt var de 7 unga samlingspartister som deltog i kongressen. De knöt kontakter, lärde sig om kampanjarbete och videobloggade. Mitt Romney piti erittäin hyvän puheen. Puheessa 2 keskeistä asiaa. Ylivelkaantuminen pitää ehdottomasti lopettaa. Yli varojen ei saada enää elää. Tässä me oltiin Mitt Romneyn linjapuheen jälkeen just siinä mediakeskuksessa siinä puhelavan edessä analysoimassa vähän, että mikä oli puheen sisältö ja minkälainen ylipäätään siellä tunnelma oli. För dem står det klart att Mitt Romney skulle vara en bättre president. Obaman talouspolitiikka on johtanut siihen, että Yhdysvallat on velkaantunut erittäin rajusti. Työttömyys on korkealla ja yritystoiminta sakkaa aika pahasti. Eli siellä pitäisi tehdä isoja muutoksia ja Obamahan ei nyt ole oikein esittänyt sellaisia mitään järkevämpiä uudistuksia. Romneylla on paljon voimakkaampi linja tässä suhteessa. Den här linjen är mycket starkare än Obamas och det här, om de fortsätter på så här som de har gjort så det är inte liksom bra för Europa. USA är ändå största världsmakten i världen och det här så om inte USA kan hantera sin ekonomi så kommer det att synas i Finland också. Även om Samlingspartiet har ett officiellt samarbete med republikanerna så delar de ändå inte allt. De här liksom som orkar prata om homosexualitet och ha abort som sin största fråga så det känns lite främmande för en finne som går dit och kollar på läge men det måste man förstå att det finns sådana extremgrupper i alla länder. Ett tvåpartisystem så är de inte de stora partierna. Av kampanjarbetet fanns det ändå mycket att lära sig. Speciellt retoriken, hur amerikanerna lyckas beröra folk väckte tankar. Men också reklamkampanjerna skulle vi ha att lära oss av. Under Obama's plan, you wouldn't have to work and wouldn't have to train for a job. They just send you your welfare check. Finska politiska kulturen så anses det, om man säger det rakt ut som i USA, det här är dåligt, så anses det som en sorts smutskastning. Och då så i Finland så försöker man vara så här korrekt om saken. Mä ainakin kaipaisin vähän enemmän sellaista ihan tervettä vastakkainasettelua, joka toisi vaihtoehtoja kansalaisille. Sitä mä en kaipaa missään nimessä mitään lokakampanjoita, mutta sellaista terveellistä vaihtoehtoa siihen, että tämä hallitus on tehnyt näin, meidän vaihtoehto on tämä. Tämä puolue ajaa tähän suuntaan, me ajamme tähän suuntaan. Om resten av världen fick rösta skulle Obama få 80% av rösterna. I Finland skulle han få 95%. Så det är inte många av oss här som skulle rösta på Romney. Man ser det här landet liksom lite svartvitt, att demokraterna är de här goda och republikanerna är onda i alla frågor och det är inte riktigt så här svartvitt som det är i sanningen. Mä uskon, että Romneyn ja republikaanien maine on vähän tavallaan todellisuutta pahempi. Tror ni att Romney har en chans? Allt kan hända, det är ännu länge kvar fast det inte verkar som en hemskt lång tid.